Tjena! Fredrik Frogg Berggren heter jag. Vad tycker du om den här festen? Alltså... Ja, det är helt sjukt. Riktigt kul. Alltså, grymt väder. Helt stört mycket folk. Och sen just hela setupen här, att vi hoppar över vatten och KTM som har fixat showen och allting. Det är helt... Det är nog sjukaste showen jag har kört i Sverige. Kan du berätta om din sport, alltså där du håller på med? Ja, det vi kör är ju freestyle motocross. Så det är crosscyklar som man bygger om lite för att klara de här stora hoppen som vi gör. Och för att kunna göra olika tricks i luften. Så det är typ big jump. Snowboard fast med motorcykel kan man säga. Man hoppar stora hopp på ramper och gör bakåtvolter och massa tricks i luften liksom. Det är där vi håller på med. Kan du ge något tips så att de som vill börja med det här? Börja köra hoj. Alltså få hojvana, köra motocross, hoppa crosshopp liksom på en bana, få hojkänsla. Och sen börja hoppa ramp smått och sen bygga sig uppåt och hoppa större och större. Är det skillnad med BMX-cykeln och de här? Ja, det är ganska stor skillnad. BMX väger inte så mycket. De här hojarna väger 100 kilo. Så att det blir lite mer och... Hur länge har du hållit på med det här? Jag har kört freestyle motocrossen 2001. Och tävlat i motocross från 90 till 2000. Så jag har kört hoj väldigt länge. Ja, tack så mycket! Tack för det! Som på en camping heter jag. Vad tycker du om festivalinledning? Det var underbart. Vilken kickstart. Det var jättebra. Såg du själva motorcykeln hoppet? Varje sekund. Vad tycker du om det? De är bäst. De är jätteduktiga. Hej, jag heter Victoria. Vad tycker du om själva festivalen? Det är väldigt mysigt. Det är mycket folk ute. Det är nice. Såg du när de hoppade? Ja, jag såg några gånger. Det såg helt sjukt ut. Isabel, Michaela. Vad tycker ni om festivalen idag? Det har varit jättekul. Ja, det är väldigt roligt. Vill ni att ska ha så liksom också? Alltså själva festivalen. Ja, det skulle vara jättekul. Mm. Ja, tack så mycket. Ja.